Så här har vi en liten film för att förklara problemet då med korsreferenser. Det finns en lista. Det står nummer 1, 2, 3, 4. Ja, 1, 2, 4, 3. Och de här första har jag då gjort korsreferenserna färdigt. Jag tog bara och gjorde ettan som en textruta. Och i den har jag lagt en korsreferens. Just för att visa det igen då. Gjorde en cirkel. Den cirkeln såg jag till att texten fick vara centrerad. Det kan man göra kommando B, alternativ för textramar. Jag hade inte en textram än så jag kan inte göra det ännu. Men jag tar textmarkören, sätter in en textruta här borta. Så att den är centrerad och sen så väljer vi Escape. För att komma in till texten och så säger jag att den ska vara centrerad. Så nu är den centrerad både i sida och höjd. Och sen så valde jag då att jag infogar ny. New cross-reference. Ska se vart jag har den. Sådär. Text. Jag går här inifrån, därifrån. Insert cross-reference. Så säger jag att det blir en korsreferens. Och då säger jag vilket nummer vill jag ha. En 1, 2 eller 3. Och då får jag upp de styckena här borta. Och som jag hade hittat förut då. Den här som heter paragraph number. Det är den jag ska ha. Som korsreferens. Och det som är kravet då. Det är att den här nummerlistan. Vi kan titta bara på nummerlistan och se hur den ser ut då. Nummerlistan så står det bullets and numbering här borta. Den står på level 1 och det är alltså en äkta nummerlista. Och så står det continue from previous här borta. Så man vet att de ligger i rätt ordning då. Annars när man gör en nummerlista om till en nummerlista då står den här start at 1. Det vill vi inte ha. Vi vill ha continue from previous. Så att nummerlistan numrerar automatiskt och lägger till fler punkter här borta. Så ser jag här att vi har punkt 5. Vi tar in en punkt. Skriver här borta. Så nu om jag skulle byta den här till korsreferens till nummer 5. Då kan jag gå in här borta. Cross reference options. Och så säger jag att den där ska vara listan nummer 1 står där. Den ska se här. Vi vill ha. Det blir lite förvirrat här. Vi ska se. Alla de här. Ja, de är inte gjorda i rätt styckeformat. Vi gör om de här till rest styckeformat. Ska se att det funkar igen. Så options här. Cross-reference option här borta. Och vi går in och hämtar styckeformat i listan. Och då tar vi nummer 5 här borta. Och då ser vi att korsreferensen är där. Så att titta på de här korsreferenserna. Så kan jag gå från liksom källan till målet här borta. Och då ser jag att jag är ettan är där borta. Ja, den där skulle ju vara trean då. Trean saknas 1, 4, 5, 3. Så att vi ska få in den korsreferensen där också. Cross reference options. Och så tar vi den till den som står nummer 3. Nu ska vi se så jag har rätt där borta. Nej, där har vi 4. Och då är ett problem då att nummer 4 står nummer 3 och nummer 3 står nummer 4. Så det är därför så 1, 2, 4, 3. Precis som det står här 1, 2, 4, 3. Men nu vill kanske kunden byta plats på 3 och 4. Och då är det viktigt att man får med hela korsreferensen. Så att om jag tar nummer 3 och flyttar ner den en punkt eller flyttar upp 4. Så skulle det funka. Så jag skulle säga att ta med de osynliga tecknen så man. Jag är säker på att man ser allt. Sådär. Och då tar jag nummer 3. Man 1, 2, 3, 4. Klick på den så jag får valt hela den raden. Då har jag valt hela stycket. Och så klipper jag ut den. Och då ser vi att det är 1, 2, 3, 4. Men 3:an har jag inte. Så att då går jag in här på 2:an. Trycker ner den här så jag får en ny retur. Och sen så klistrar jag in den där. Och bort med den andra. Och nu står 1, 2, 3, 4 här borta. Och det kan vara att jag får uppdatera här borta. Det står de här korsreferenserna hitta men inte de här andra.
Men om vi tar och update cross references här borta, så blir allting grönt. Och så ser jag att det står 1, 2, 3, 4, 5 här borta i den ordning jag har gjort. Och de här, de kan jag flytta hur jag vill. De påverkas ju inte.